Ja, du. Säg, har du en cigarett? Ja. Jag hade ett paket här i BH'n innan, men jag vet inte fan vad det är till vägen. Åh, tack. Åh, sådana där franska. Ja, de är starka då. Det är precis vad jag behöver just nu. Jag såg att du hade snälla ögon. Den där snälla kvinnan. Vågar jag fråga, tänkte jag. Fråga. Jonas Karin. Ja, i alla fall. Jag törs fråga dig. Vill du inte sätta dig ner en stund? Bara 5 minuter. Det är ju inte var dag man får chansen att prata med en alldeles vettig människa, så ta det nu. Ja. Där var jag aldrig rolig igen. Det blir ju mest gubbarna och det vanliga köret, du vet. Nej, det vet du inte. En alldeles vettig och klok människa i kungariket får en häst.